Ett av de största problemen jag har när det gäller mina politikvideor är idéer. Jag har svårt att hitta saker att tala om och jag är inte som tillräckligt insatt för att verkligen kunna hitta saker. Det kan mycket väl ändras nu när jag ska försöka sätta mig in i det. Men ni får jättegärna skicka olika idéer som ni vill att jag ska tala om, eller om ni har sett något klipp från en politik som ni tycker är intressant till min introduktionsvideo. Länk här nere. Okej, så idag ska vi göra en uppföljare till min tidigare video om hur vi ska behandla SD genom att helt enkelt visa ett exempel på hur man inte ska behandla SD och ett exempel på hur man ska behandla SD enligt min åsikt. Jag kommer dela in den här videon i 2 olika delar och den första delen börjar nu. Det bästa exemplet på hur man inte ska hantera SD kommer självfallet från den jag har hamrat mest om det i min förra video. Och kära statsminister Stefan Löfven. Och jag skulle ju kunna tagit videon där han kallade SD för nazister och sen tog tillbaka det, men det vore väl ett lite väl uppenbart exempel. Så jag tog istället en mer viktig tal han höll. Talet efter valet år 2014. Jag ska inleda samtal med Miljöpartiet som jag hela tiden har sagt att jag betraktar som en naturlig samarbetspartner. Men jag vill också ha sagt det, jag är beredd. Handen är utsträckt också till andra demokratiska partier som vill göra sitt bästa och ta ansvar för Sverige. Vårt land är för litet för konflikter. Men jag vill också ha sagt att även om Sverigedemokraterna nu har fått ett högre röstetal så kommer inget samarbete att ske med dem. Och det gör det. Det gör det av flera skäl. Låt mig nämna 2. Det är trots allt så att 87% har inte röstat med Sverigedemokraterna. Och om man än har fått 13 så innebär det inte per automatik att man har någon rätt till någon vågmästarroll. Vi ska se till att de inte får den vågmästarrollen därför att de bär på värderingar som vi står så långt ifrån och därför ska de inte ha den. Ja, de applåderar nu, men jag tycker det finns väldigt mycket i det här talet som bara är så fel. För det första så hävdar han att han kan tänka sig att samarbeta med andra demokratiska partier samtidigt som han säger att han inte kan tänka sig samarbeta med SD. Men det säger han ju i princip att SD inte är ett demokratiskt parti. Och ja, jag är ledsen Stefan Löfven, men även om jag inte alls tycker om SD och tycker om politiken som är vänster som du står för, så är SD ett demokratiskt parti. De har en stor del av folkets stöd och de står ju inte för att ta bort rättigheter för människor, så här yttrandefrihet, tryckfrihet och sånt. Och ja, det är helt enkelt ganska oansvarigt för en ny statsminister att säga att SD inte är ett demokratiskt parti, även fast säger det mer subtilt. Det andra är att han hävdar att han inte tänker samarbeta med SD överhuvudtaget. Och ja, jag tycker att det är dumt. Jag tycker han ska säga att han inte kan tänka sig bilda regering med SD, men jag tycker också han borde tillägga att om det finns frågor där vi håller med SD och tycker att SDs politik är samma som Socialdemokraternas, exempelvis vinster med välfärden, så kan vi tänka oss samarbeta med dem. Så öppnar han ändå som upp handen till SD och gör så kanske de inte röstar emot de frågorna de egentligen håller med om och lägger till typ andra förslag och sånt. Och helt enkelt bara visa att de inte är fullständig fiende med SD på det sättet. Jag tror inte hans bas skulle ha jättemycket emot det heller, om jag ska vara helt ärlig. De får igenom mer av sin politik. Och sen också, han säger som att SD står för en politik som vi står så långt ifrån. Jag tycker han borde gå in på vilken politik. Det är deras invandringspolitik vi har emot
Och deras sätt att se invandrare som typ största kostnaden för hela samhället, om vi tar bort den kommer det lösa alla problem, och det tror inte socialdemokrater på. Därför kan vi inte samarbeta med SD. Jag tycker att det vore mycket bättre att visa att politiken går före parti. Och den talar också om det här med vågmästarrollen, att vi ska se till så SD inte får någon vågmästarroll. Och jag tycker att han måste gå in på hur svårt det här kommer vara. Att det är inte bara så att vi ska se till så att de inte får någon vågmästarroll. Det är så att de kommer få en del makt i samhället, men vi ska försöka minska den så mycket som möjligt genom blocköverskridande överenskommelser och helt enkelt visa att han vet att det är ett så stort problem som det är, och att det är svårt att göra det, men vi måste försöka, och inte bara se det som att nu fick SD mer röster, men då kommer jag ändå inte få någon makt för jag säger det. Inte ansvarigt. Men det var allt. Allt i det här talet som jag tycker var väldigt dåligt när det gäller hur man behandlar och hanterar SD. Nu kommer jag gå in på en som hanterar det bättre enligt min mening, och jag hoppas att ni kan bli lite gladare åt det här. Exemplet som kommer faktiskt inte från någon politiker utan från komiker. David Batra och Magnus Bettner. Ja, det är det väl på många sätt. Det är det? Ja, jag skulle vilja påstå det. Tittar man till exempel på den här kebaben så kan ju den se lite annorlunda ut i Sverige jämfört med där den kommer ifrån från början. Så att det är väl spännande. Allting som kommer vi... Så det är egentligen tack vare Sverigedemokraterna den har försvenskas in i systemet. Vi äter assimilerad kebab helt enkelt. Definitivt. Dyra i Sverige. Eller social rättvisa. Alltså vi lyckades faktiskt göra någonting helt fantastiskt i Sverige under mitten på 1900-talet med att skapa det här nästan rättvisa folkhemmet som vi faktiskt gjorde. Det tycker jag vi ska bygga vidare på istället. Det ska vi nog ändå tacka nationalismen för utan den hade det ju inte blivit något andra världskrig så vi kunde kränga vår järnmalm till den som vann. Jag tror väl i och för sig ut att vinna. Att andra världskriget hade vi kanske, om människor hade haft respekt för andra länders och nationers rätt att existera, så hade vi kanske inte haft den typen av imperialistiska krig i världen. Men alla de här folken som inte har något land då, vad ska de göra? Ja, många... Kurder till exempel? Ja, de har ju ett land som de slåss för. Och sen så tyvärr så är de ju förtryckta då i de här olika länderna, eller där de stater som de här länderna ligger i. Ja. Men egentligen är diskussionen ganska ointressant det här vad är svenskt eller vad olika nationer står för att det handlar om att samhällen utvecklas och världen blir bättre, och den kan bara göra det genom att samhällen öppnar upp sig och lär sig av varandra och tar in influenser. Annars så kan inte världen utvecklas. Så Det där är bra sagt. Det där är bra sagt. Ni går in på en punkt med fakta där Sverigedemokraterna har en åsikt som inte håller och går in på varför den inte håller. Förlöjligar den, hittar på som exempel, och David Batra avslutar med en fantastisk punkt som till och med Jim Åkesson känns så pressad så han håller med om, att vi måste ha influenser från en del av samhället, och det är det vi gör genom att ta in andra människor och låta dem få ha sin identitet, och så får den utvecklas till den svenska identiteten. Så bra sagt, alltså de pressar ju som Jim Åkesson på vad han ska säga, och alltså han säger saker som att men det är svenskt för de äter en försvenskad kebab. Alltså det är helt underbart hur de här komikerna får Jim Åkesson att framstå som en idiot. Det här är guldmaterial, och om politiker skulle leta verkligen de fakta som det Sverigedemokraterna baserar sina åsikter på, gnugga in det och tala om varför det inte håller, då skulle Sverigedemokraterna inte vara lika populärt som det är idag.